I uppgift 6 så ska vi förenkla följande uttryck så långt som möjligt. Vi har 17 plus x upphöjt till 3 i täljaren och i nämnaren har vi x plus 17 i kubik. 17 plus x eller x plus 17, det är precis samma sak. Vi kan byta plats på dem om vi vill. Alltså har vi samma sak i täljaren som vi har i nämnaren. Bara vi har upphöjt till 3 i täljaren och upphöjt till 2 i nämnaren. Då kan vi stryka två stycken, x plus 17 där nere. Och stryka två stycken, 17 plus x i täljaren. Och kvar får vi då bara 17 plus x. I andra uppgiften så bryter vi ut en tvåa i täljaren och eftersom det är upphöjt till 3 så får vi då kvar 2 upphöjt till 3 är lika med, förlåt, 2 upphöjt till 3 gånger 4 minus x upphöjt till 3. Och då har jag brytit ut en tvåa och den blir i kubik eftersom att vi har hela uttrycket, eller hela parentesen, är upphöjt till 3. Detta dividerar vi med 4 minus x upphöjt till 4. Nu har vi samma parentesuttryck både i täljare och nämnare. Vi stryker 3 stycken där uppe och får då kvar en där nere eftersom vi hade 4 från början. 2 upphöjt till 3 är lika med 8. Och kvar i nämnaren så har vi 4 minus x.